gillar med att nu ser ut med en fasta. De har ändrat rustningar på oss. Jag tar åker fram och tillbaka snabbt. Lämna in questet. Nu kommer jag till det nya stället. Det är det nya stället. Det nyaste stället på WoW. Jo, hur kommer jag till Kul Tiras? I don't have a target. Om HSM är på cooldown. Jag sa att porten var någonstans. Blasted land? Nej. En till Porlas och en till Helfen. Ja, det är Porlas. Tänker. Ja, fult. Ser du att de har gjort plankor där man alltid försöker hoppa över? Ja, han brukar bara springa dit. How are you holding up? For the Alliance.